Jo, men så här är det att jag sitter här vid fönstret nu och njuter och längtar till min första kopp kaffe på dagen. Och den har jag givetvis redan druckit. Så det var ju en lögn. Men jag tänker att vi brygger en kopp till och sen så tänker jag att vi betar av lite olika grejer som du kanske vill veta om investeringssparkontot. Stay tuned! Löfbergs Skånerost. Ja, den är fin den. Och på med lock och sen så i med 4 koppar. Det behövs för en stadig man. 1, 4 och en halv. Då bara på med lock. Sen så är det bara att köra. En redig Skånerosting. Ja, det ska sitta fint i tarmen. Åh, vad gott det är med kaffe. Hallå du. Idag tänkte jag att vi ska prata om investeringssparkontot. Ett så kallat ISK. Vet du vad det är? Om du inte vet det så kommer du veta det efter den här videon. Du kanske har sett min video om aktier för nybörjare, alltså hur man börjar investera i aktier som nybörjare. Har du inte sett den så kolla på den. Men där så förklarar jag att du behöver som ett skal för dina investeringar. Och det är just vad investeringssparkontot är för någonting. Det är som ett skal. Tänk dig som en liten lösgodispåse. Och i den här så plockar du i olika godisbitar som du ska ta med hem och äta till ditt fredagsgodis. Och det är precis så ett investeringssparkonto funkar, att du väljer själv ut vad du vill plocka i den här påsen. Och just det här investeringssparkontot, det är ju som ett skal, och baserat på vilket typ av skal som du väljer så får du skatta på olika sätt. Och med ett investeringssparkonto idag så skattar du en väldigt låg summa på dina investeringar. Så att du betalar alltså inte så mycket skatt ifall det är så att du gör mycket i vinst, utan du betalar helt enkelt på hur stor den här påsen är. Desto mer pengar du stoppar i den här påsen, desto mer skatt får du betala. Först så vill jag bara tacka för att nu ser jag här att vi är så mycket som 135 prenumeranter på den här YouTube-kanalen. Och jag vill bara ge ett fint handhjärta till er som är prenumeranter. Alltså stort tack. Jag har lagt upp typ 3 videos och ni prenumererar redan. Det är helt otroligt alltså. Det bevisar ju verkligen att den här kunskapen behövs. Det är så att det finns en efterfrågan där ute. Och jag ska försöka att stimulera det lite sådär så att du kan lära dig mer om aktier, investeringar, sparande och annat. Så är det så att du inte prenumererar så tryck på den här knappen där nere ifall du vill. Om du inte vill det, nej men då behöver du inte. Men tack för att du tittar. Så tänk att vi börjar med kraven för att få ha ett investeringssparkonto. Och kraven, ja det är ju det som Skatteverket och banken kräver ifrån dig för att få ha ett investeringssparkonto. Investeringssparkontot är ju en svensk idé, alltså någonting som regeringen har plockat fram för att vi som privatpersoner ska få det lättare att kunna spara och investera våra pengar. Så de vanliga kraven för att du ska få ha ett investeringssparkonto, det är att 1. Du måste vara en privatperson, alltså du kan inte ha ett investeringssparkonto som en firma eller företag. Du måste också vara folkbokförd i Sverige. Alltså du kan inte ha rymt landet för att vi har så höga skatter i Sverige. Utan du måste ha en adress och du måste bo i Sverige. Är det så att du bor utomlands, men då kan det bli lite krångligt att öppna ett investeringssparkonto och förmodligen så är du inte tillåten till att göra det, tyvärr. Du kan heller inte äga ett investeringssparkonto tillsammans med andra. Är det så att du har investeringar som du vill dela med andra och investera tillsammans med dem, då kan du inte göra det på ett investeringssparkonto. Utan det är för den enskilde individen, alltså dig och mig. Så vad är då fördelarna med att ha ett investeringssparkonto? Jo, till skillnad från kapitalförsäkringen så är det inte så jättemånga, men om man tittar på jämför med ett sånt här traditionellt aktiefondkonto eller också kallat AF-konto eller värdepappersdepå, så är investeringssparkontot, ja, den har ganska många fördelar. Avgiftsfritt. Ett investeringssparkonto ska inte kosta någonting. Banken får inte lägga på någon avgift. Är det någon avgift på ditt investeringssparkonto så fly. Spring. Ingen vinstskatt på ett investeringssparkonto, till skillnad från en aktiedepå. Då får du betala en skatt på vinsten. Det gör du inte på investeringssparkontot. Slipp deklarera dina affärer. Det gör banken åt dig. De rapporterar till Skatteverket vad du har köpt och sålt, och du behöver inte bry dig så mycket om att rapportera in inköpskurs och vinst och snitt och allt möjligt tjafs, utan det sköter banken åt dig.
Du äger aktierna. På ett kapitalförsäkring, ett KF-konto eller kapitalförsäkring som de flesta känner till, då äger inte du aktierna utan då är det banken som står för aktierna. Men med ett investeringssparkonto så är det så att du äger faktiskt de här investeringarna. Du kan flytta hela det här skalet från bank till bank. Om det är så att du har ett investeringssparkonto på exempelvis Swedbank eller Sparbanken eller någon annan bank, ja, men då kan du flytta dem från punkt A till punkt B utan att du behöver göra en försäljning. På andra typer av sådana här konton, då kanske det är så att du måste sälja dina aktier först innan du flyttar dem. Och sen så köper de på nytt på den andra banken. Och det är ju ganska dumt. Samma med fonder, det spelar ingen roll. Och det är smidigt. Nackdelar med ett investeringssparkonto då, vad är det? Finns det några? Jo, absolut finns det. Du måste ju betala skatt även ifall dina investeringar går ner. Alltså, desto mindre pengar du har i den här skattepåsen, desto mindre skatt får du betala. Men du måste fortfarande betala skatt på till exempel aktiefondkonto. Då är det ju så att då kan du kvitta dina förluster mot dina vinster, men det kan du inte göra på ett investeringssparkonto. Det är en nackdel. Lite överkurs, men du kan inte blanka aktier på ett investeringssparkonto. Och ja, de flesta gör inte det, så det spelar ingen roll. Vissa värdepapper kan du inte ha på ett investeringssparkonto. Exempelvis onoterade, alltså aktier som inte ligger på börsen. Om du skulle köpa lite aktier i ett onoterat företag, ja, någon familjeväns företag, så kan du inte ha dem på ett investeringssparkonto. Du betalar skatt på insättningar. Alltså ifall du sätter in mer pengar på ditt investeringssparkonto så ökar du alltså värdet på ditt skatteskal och då ökas också skatten. Tänk på det. Så för vem är ett investeringssparkonto? Jo, men det skulle jag kunna säga är den som vill investera på längre sikt. Den som vill investera med hög risk. Jag skulle säga att ett investeringssparkonto passar nästan alla privatpersoner som har en längre tidshorisont på när man investerar sina pengar. Och ja, exempelvis om du vill ha ett sparande som du tänker passar för 3, 5, 10, 20, 50 års sikt, ja, men då passar det mycket bra att ha ett investeringssparkonto. Investeringssparkontot passar ju dig som handlar ganska mycket, som inte orkar deklarera dina affärer. För har du ett sånt här vanligt aktiefondkonto, då måste du deklarera varje köp och sälj i deklarationen. Men på ett investeringssparkonto så slipper du det eftersom banken sköter det åt dig. Och det är ju ganska schysst. Så ett investeringssparkonto är förmodligen till för dig som handlar lite oftare och vill ha en ganska schysst låg skatt. Som inte tar ut pengar så ofta heller, utan pengar som du sätter in här och investerar, de ska stanna där. Så det är för de som har lite längre horisont. Så pengar som du har på ett investeringssparkonto, de ska stanna där, de ska du inte ta ut därifrån. För det ger dig bara en negativ skatt. Så är det så att du inte har ett investeringssparkonto så tycker jag att du ska öppna ett och investera där på. Och jag själv och ganska många andra brukar ha ett investeringssparkonto på exempelvis Avanza Bank eller på Nordnet Bank. Jag är inte sponsrad av de två, men däremot så får jag en liten provision ifall det är så att du öppnar ett konto på de två bankerna. Och ja, du får jättegärna göra det. Det finns länkar där nedanför och vill du inte stötta mig så är det helt lugnt. Då är det bara att gå in på Avanza eller Nordnet i en ny flik utan att klicka på mina länkar, så får jag ingen provision, men kör hårt. Ett investeringssparkonto är bra och det tycker jag att alla ska ha. Så nu när jag nästan har druckit upp min kopp kaffe så vill jag passa på och säga tack så mycket för att du kollat på den här videon. Och jag skulle vilja tipsa dig om en sak. Och det är för att vi har ju en sån här grupp på Facebook som är till för nybörjare. Så om det är så att du vill diskutera och lära känna andra som vill lära sig mer om aktier, fonder och investeringar, så gå med i den här gruppen. Jag lägger en liten länk här nedanför med. Och kolla gärna in på Spara Cash om det är så att du vill läsa fler guider om olika typer av investeringar. Och ja, vad vet jag, kommentera gärna nedanför ifall det är så att du undrar någonting om investeringssparkontot eller investeringar överlag. Och ja, jag får önska dig en trevlig helg eller en fortsatt trevlig dag ifall det är så att du inte kollar på den här videon just innan helgen. Tack så mycket och vi ses i nästa video. Ha det gött! Ciao!